Kai Hansen, du har nekvar uimyndene Olas og konsertene. Men jag är sent då så att säga vi Syllinna. Hur ser det? Det är dåligt. Det är praktfullt att så inte ungdom kan hona sig. Det är dåligt. Alltså Syllinna så finns det allt något att hjälpa till. Det kanske bara släppa ändan. Men så är valde vi så alene ut och vi valde alene ut till i bojen till att ta här var skilfritt och ta fast sig annan med nattalöv allt är i jöknen va. Då har jag så stor och kontrollerande. Är en liten med över. Då kom lite med flyger från här. 8 det så startar imon. Men nu lägger du ut vad gör du så här? Jag hjälper till och sen då det står lägga mälla. Hej. Det står lägga mälla och så ska jag ta körer. Jag bara förnämelse att du inte förstilte veck. Ja, you go. If I gärna helt med veck, men det är bara som att signa så att spela och glädjas, ja. Vad är det som krävs av en gå i Olas konsert? Vad är det som krävs av en gå i Olas konsert? Det är friskar och unga tonlager i färgen. Små i landet till föringar och till resten av hemmen. Det krävs det att jag är i läget. Jag vet inte om det är så gott som det borde vara, men det är rymlig vinkel nu alltid. Det krävs det att Balkan släppa framföra det står komponera hem i chattlaren och ut att spela, alla ut att spela.